ska vi plocka på en bron, på ytteri. Vad tror han? Du vet det, ja. Det är det jag inte gör. Jo. Någon som skjuter nu. Han är kvar på bron. Ja. Jag med. Han ja. Du gjorde en precis efter skjutet. Ja, jag vet. Såg det. Det är så jävla instängt. Han kommer upp också. Så håller jag den andra. Den andra gula bilen. Bussen igen. Okej. Eller där vi är, den där då. Ja. Bra. De var fett skadade. Han knockar ju mig. Fan, han är så jävla dum i huvudet. Jo. Spring! Varför är han så dryg för? Och han ska bara...